som gör mig till man. Går till jobbet i flera veckor och det är meningslöst, det räcker. Min utbildning är bara en bildning. Min utbildning är bara en bildning. Min utbildning är bara en bildning. Jag är en vettvilling, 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 vettvilling. Jag är en vettvilling, vettvilling, vettvilling. Det är jag det. Dags att sova när klockan är tio. Koka pasta och gå på krogen. Ta studenten och man är mogen. Var engagerad och etablerad. Och inse om lyan är fint möblerad. Jonglera, fick parkera. Finna sig själv och meditera. Spa och bli masserad. Trendvaktas och bli attraherad. Rösta vänster, lyssna på radio. Mina gudar som kan andas under vatten.
griper jag väl. Jag faller på knä. Jag googlar på gädda, jag googlar på sil. Vi ska röra det gädda i min webbhistorik. När mitt liv är slut och jag ligger som ett lik. Om att vi ska vara det gädda i min webbhistorik. Jag tar med mig min blombok och mat var en vecka. Jag blir fiskarnas konung och sen får det regn.
stand-up också intressant. Men han var inte så charmant, snarare en smula dominant. Yes.